Vi ser. Kanske lite mer i mitten. Du ser ju var vi står någonstans. Ja. Den här veckan har vi en bok som heter Empatieffekten. Tommy Lundberg, välkommen. Tack för det. Vad skulle du säga? Vad betyder egentligen empatieffekten? Grunden i den här boken ligger egentligen i undertiteln. Om människor ska intresseras för jobbet så måste chefer intresseras för människor. Och det landar så småningom på att chefers ledares förmåga att identifiera och känna igen sig i medarbetarnas situation och deras känslor är en nyckel till att lyckas med ledarskapet. Mm. Och lyckas man med det, då får man en effekt som handlar om både ökad lönsamhet och ökad arbetsglädje och ökad hållbarhet kanske framförallt för organisationen. Jag tror att de flesta chefer har jättebra utbildning i ekonomi eller teknik eller vad det nu kan vara som man har specialiserat sig på. Och man får en position som chef. Men det är just en position. Det är någon uppifrån som har utsett mig till chef. Men ledare blir jag utsedd till av de människorna jag har runt omkring mig. Mm. Och då måste jag faktiskt intressera mig för de människorna och försöka skapa, i början då, första grundpelaren, en relation till de människorna. Det här med som ledare, reflektion, både reflektera kring sitt egna ledarskap och medarbetarnas. Men att reflektera kring sitt eget och skapa sin egna filosofi. Att utveckla en filosofi, det handlar om att hela tiden utveckla. Mm. Det är liksom, men du baserar den kanske på någon slags grundläggande värderingar som du har. Om det är respekt, om det är öppenhet, om det vad du nu har i din lilla personliga värdegrund. Mm. Och sen så handlar det om att utveckla den här filosofin och använda det här. Och då är man på grundstenen eller grundpelaren reflektion. Att om du inte reflekterar över ditt ledarskap, om du inte reflekterar över vad du gjorde den här veckan jämfört med förra veckan, idag jämfört med igår, i år jämfört med förra året. Om du inte liksom tar dig tid att fundera kring det, då kommer du inte att skapa någon utveckling. Och jag tror att framförallt idag och framåt så är ledarskap en utvecklingens konst, eller vad ska jag säga, ett lärandets konst. En sån grej är ju, jag dristade mig på någon rad i den här boken och säga att intelligens för ledare, det borde vara IQ, det borde stå för inspiring questions. För det är egentligen frågor som leder människor och drar igång deras engagemang och motivation och inspiration. Mm. Inte så mycket svaren. Och jag tror vi har en otroligt fast idé om att chefer ska ha svar på alla frågor. Men ledare som får människor att svara på frågorna, det är de som lyckas. Mm, mm. Och lyssna på podden så pratar vi mer om de här bitarna. Yes. Tack så mycket. Tack.